Ett sätt att göra en individuell loggbok till var och en av dina studenter som du som lärare lätt kan få överblick över och följa är att använda en individuell diskussion. Och det låter kanske lite konstigt, men häng med så ska jag visa vad jag menar. Det första jag gör är att gå till personer. Och här väljer jag att jag vill göra en ny gruppuppsättning. Och gruppuppsättningen kallar jag för någonting, till exempel reflektionslogg. Det är inte så viktigt vad man kallar den för. Sen så väljer jag där det står gruppstruktur, så väljer jag att jag vill dela antal studenter per grupp och att jag vill ha en student i varje grupp. För i det här fallet vill jag inte att studenterna ska ha tillgång till varandras loggböcker. Och sen sista steget här som är ganska praktiskt men inte nödvändigt är att jag bockar för att jag vill utse automatiskt en student som gruppledare. Det gör framförallt att studenterna får möjlighet att byta namn på gruppen och det är praktiskt för mig om de kan göra det. Sen klickar jag på spara och låter Canvas jobba. Och efter en stunds funderande har Canvas lyckats dela upp mina studenter i grupper med en student i varje grupp. Sen går jag till den platsen där jag vill att studenterna ska starta. I mitt fall så vill jag gärna att de startar i modulen Kursstart. Det tycker jag är ett bra ställe. Och här klickar jag på plustecknet och väljer att jag vill lägga till en diskussion. Och den här diskussionen tänker jag att den kan heta individuell reflektion. Och sen ska jag göra inställningar för den här diskussionen. Jag börjar med att klicka på den. Och så klickar jag på redigera. Och först och främst så vill jag ju ha en instruktion till studenterna. Och den ska ligga här uppe i inledningen av diskussionen. Det här kan bli bra. Sen är det några inställningar som är viktiga och den första inställningen som är praktisk och viktig är att tillåta svar i trådar. Om det är så att jag som lärare vill gå in och kommentera. Och det andra som då är superviktigt det är att jag väljer att det här är en gruppdiskussion. Och så kopplar jag gruppdiskussionen till de grupper som jag just gjorde under reflektionslogg. Och så väljer jag spara och publicera. Just nu ser det kanske inte jättemycket ut för världen. Vi ska ta och titta på hur det ser ut för en student. Nu är studenten Dennis inne i kursen. Han kan komma till sin personliga loggbok antingen genom att gå via diskussionerna eller genom att gå via den modul där diskussionen skapades. Han väljer det här hållet. Och när nu Dennis kommer in så syns inte den där texten som jag som lärare hade här uppe utan Dennis är direkt inne i sin egen personliga loggbok och han kan lägga in sin första lilla loggfundering. Och det gör han genom att klicka på svara och publicera svar. Dennis har också läst det här instruktionen om att jag vill att han byter namn så att då klickar han på startsida och på ändra grupp och så ändrar han till Dennis loggbok tycker han är bra. När jag som lärare vill kolla av om det har hänt något i loggböckerna så klickar jag på loggboksdiskussionen antingen i modulen eller under diskussioner. Det spelar ingen roll vilken väg jag går. Och här ser jag dels så ser jag nu att det är två studenter som har bytt namn så som jag bad dem om. Och jag ser också hur många som har skrivit några nya inlägg och hur många inlägg de har totalt. Och vill jag läsa inläggen då är det bara att jag klickar på den studentens loggbok.